Åsa, Sanja, han är inne i en second hand. Du hade älskat den här second handen. Just nu letar han efter ett par coola stövlar. Du ser. Detta är ett paradis för en sån som dig. Ser du, Åsa? Den är så stor så det är helt sjukt. Helt jävla sinnessjukt. Jag har aldrig sett så mycket second hand-kläder. Jag bara... Jag får se. Men påminner inte dem om dem? De ja, det är nästan dem jag har, men inte riktigt. Jo, du kan ju inte köpa likadana som du redan har. De är inte likadana. Ja, men vad fan, det känns. Men dessa är köp svarta, vad fan. Vad fan ska du med stövla till? Inga stövlar, det är fan. Titta hit istället. Hallå, Osa. Fan, nu står hon och sitter och rör lite salt. Farbror Banna, han är så sjuk. Ja, men här är det inte så varmt ändå. Jag...